Okej, så innan videon startar vill jag bara säga att om ni undrar varför jag har en annan mikrofon i den här videon, det är för att min vanliga Samsung-mic, ja, den blev väldigt, väldigt låg i inspelningen, så jag använder min kamera och mikrofon i videon. Förlåt för det, men ja, det är bättre än ingenting, jag lovar. Let's go! John Rögg, Samsung och Sampe, och välkomna att skriva till en ny video, en väldigt, väldigt annorlunda video. Idag kör vi Ghost Recon, och jag kör med lite... Med lite subscribers, lite fans, vad ska man säga, lite coola kids. Ja, jag tycker alla kan presentera sig. Ja, jag jobbar. Ja. Eller Johan. Ja, och vem har med? Ja, jag då, Bambi. Ja, och vem är? Ja, jag har Lover. Och sen är jag också. Och gör du snackar din game, hur fan gör du det? Vi spelar Ghost Recon, beta, open beta-versionen. Riktigt nice. Den här videon är ett samarbete med Ubisoft. Nej, vi vet inte så mycket själv om det här spelet. Det är lite roligt, det är det som är själva melodin. Det roliga. Jag tar en cross alltså, kan man skjutsa mig? Ni vet att jag tog upp den här videon. Och nu som er, det kommer komma till video på det här. Det kommer skit nice. Nej, traktor, det gick inte åt. vänta, kör du traktor? kan man inte bara skjutsa mig på en cross eller? Åker jag fel väg? Ja, det gör vi för fan, eller? Eller? Nej. Vi skulle följa den gula. Eller? Har vi åkt fel? Jo, har vi åkt fel. Nice. Vänta. Men nu åker jag ifrån. Nu åker jag fel igen. Let's move. Ja, boys. Nu ska vi kriga. Ja, boys. Jag kommer att dö. Så ni får skydda mig. Jag har grabben. You answer my questions, or I put a bullet in your gut and leave you to die in your own shit. No entiendes? Chill the fuck up, cabrón! What do you want? Amaru, where can I find him? Nu ska vi åka vidare, boys. Ska vi ta en car eller tar vi en crossjävel? Jag åker ner här. Han kan stå två bilar bort alltså. Och en cross också. Okej, stopp. Jag tar en liten genväg ner hit. Åh, jävlar! Åh! Oh. Nice! Oh. Oj, råkar jag dagar någon, tror jag. Nej, han lever. Ja, boys, jag tror vi ska skjuta mycket nu, så fan... Du är ensam åt eller? Nej, vi kommer. Ja, nej, vad gör du? Nej! Nej, jag dog! Vad gör du? Ja, jag tror ni kan rädda mig. Ja, ni kan reviva mig. Fort som fan. Vad fan är det? Tja, kan man hoppa in eller? Hallå, så. Nu kör vi. Ja, där är min cross. Fuck den. Oj! Vad gör ni? Var ska du? Vänta, vi... Ja, nu går vi ut därifrån. Nu pangar vi lite riktigt. Ja, det är en till ris. Ja, jag dog. Nej, boys. Jag behöver revive, alltså. Det är snabbt. Kan du ta en helikopter, eller? Ja. Lätt. Ja, krascha, alltså. Jag vill ha en fin landning nu här. What the fuck? Det var ju nice. In här, eller? Ja. Are you hurt? Santa Blanca is not the most gracious of hosts. Har vi klart eller? Ja, så nu är det nice. 350 XP. Första uppdraget är klarat nu. Och ja, det var inte så svårt om jag ska vara ärlig. Men ja, inte för att jag gjorde så mycket. Jag dog två gånger i alla fall. Vänta, så kör nu. Vågar vi det? Var ska vi flyga då? Ska vi bara trolla runt? Ska vi testa att hoppa fallskärm eller? Men hallå, hur åker jag framåt snabbare? Har du min shift tror jag. Let's go. Ja, men vi drar till Jobba Gaming. Ja, men jag är här. Känns som en grabb. Hej. Vi skjuts ju för det här tåget. Tagga härifrån. Ja, vänta. Jaha. Men. Kör nu, kör ut i gräset. Nu ryker det ju fan mer än jag vet inte vad alltså. Vi byter bil. Vi tar den här. Du klickar ju! Vi dör ju! Oj då! Oj, det var nära på flygen i stolpen alltså. Kolla sladden. Nej, han... Det är inte mot oss, Samuel! Vadå? Du måste ut! Jaha, oj! Ja, vi taggar ut telefonen. Kom igen, boys! Vi dör! Nej! Jaha! Jag tror man kunde åka ut där också. Här, boys. Hoppa in här i vår kar. Ja, men han är död. Ja. Oh. Revive! I sekunder! Revive honom!
Nej, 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 jag kommer dö. Hoppa ut och reviva. Nej, jag kör på det sen. Åk till den där gröna pluppen. Nej, jag vet inte helt ärligt. Jag tror vi bara ska ladda runt det. Okej, nu. Oh. Ja, någon kommer fan behöva reviva mig. Han springer. Nu. Dada då! Slakta! Åh, herregud, jag taggar. Hej då, jag är inte min läkare. Vi kör bara rakt igenom. Det här blir skitkul. Det där videon funkar. Hoppa ut. Ping. Men kolla, ser du upp i höga hörnet de där lila plupparna? Jag tror vi ska döda dem. Ja, nu dog jag. Rätt. Aj, fan vad king! Du lägger i bakluckan! Ja, du fan också äger i bakluckan alltså. Nu drar vi härifrån, fort som fan. Jag tittar. Du bara flög ur. Fan vad du softade där bak då.